place is called Pictures. Yeah. So you can play here too. It's not only for eating. It's also you can choose many, many different kind of games. So you can relax, you can eat, you can play. They have billiards and they have bowling, you know. So just come and enjoy. Yeah. So what is the food? This is a drink. You know. No, but they have food also. That one you already paid. The food we got now. Vi börjar ha någonting att dricka, kanske det är en vad vi har. Men du kan ge mig, vad heter det, apelsin juice. Ja, det vet jag. Välkommen till Örebro och starten för SHL. Ikväll så är det Örebro på Samstadiet som Skellefteå och ett okvänt från båda läger på plats på arenan och Niklas Sundblads Örebro. De har siktet inställt på en åttondelsfinal och har fått upp farten nu. Och Peter Andersson fick väldigt mycket instant senast i segermatchen mot Leksand. Three really good place. You need to come and visit for pictures. You will enjoy when you come and visit. So thank you very much for watching.